Ja, Robin Olin, tennisproffset Robin Olin, är det så vi ska se på dig? Ja, det blir en heltidssatsning nu, så att det får vi nog säga. Klar med skolan, skönt. Precis, det är väldigt skönt. Berätta hur tennislivet ser ut då, hur satsningen ser ut. Jag kommer träna nere i Helsingborg. Och ja, mycket tävlingar och sådär. Så det är väl det stort. Och vilken klubb kommer du spela för? Helsingborgs DK. Elitserien ligger där också. Precis. Från september så. Du har ju avancerat då på rankingen ganska rejält i år och fick med en hel del poäng från en challenge-turnering i Finland. Berätta hur du tänkte inför det och hur det gick till där. Nej, bra tävlingsspelare. Inte aldrig, nästan aldrig fullt i kvalet och en bra chans att få mycket bra träning och sen så gick det rätt bra också så det var skönt. Tog dig in i huvudtävlingen och vann en omgång. Precis. Lite tur hade jag men. Det ska man ha, men hur ser du på den chansen då? Då ligger du bra rankad, får man väl ändå säga, för att vara bara 19 år. Ja, får hoppas det blir bättre i alla fall men. Känns bra inför resten av året och början på nästa. Jag har inget att försvara nu på rätt lång tid till nästa år i Tammerfors. Men så det känns bra. Vad har du för målsättningar om vi tar det här året bara till att börja med? Ja, försöka spela upp mig kanske runt 700-600 där någonstans. Sen så får vi se inför nästa år vad jag kan ta mig. Hur har det varit att gå det här första året som icke-junior, att spela bara seniortävlingar? Svår Ja, omställning? nej, inte så. Visst, det är många bra spelare, men det har ändå gått bra. Jag började inte året så bra med skada och sådär, men nu senaste månaderna har det gått bra, tycker jag. Och de här hösttävlingarna nu då som vi har i Sverige, det är fyra på raken. Vad betyder Precis. det för dig? Ja, väldigt mycket. Det är bra tävlingar att spela och det är kanon att förbundet lägger in de här. Det är jättebra. Lycka till. Tack så mycket.